Nu så, där är klockan 11 och jag vill hälsa er alla varmt välkomna till detta lanseringswebinarium av rapporten Det svenska musikundret. Jag heter Pernilla Norlin och jag ska guida er genom den kommande timman här då vi har alltså rapport nummer 2 i den miniserie som Entreprenörskapsforum har tagit fram. Och det här är alltså en miniserie som Entreprenörskapsforum har initierat eftersom vi bedriver forskning och försöker kommunicera och nå ut med den. Gärna i sådana här sammanhang med webbinarier förstås, där vi ser till att akademiker får träffa beslutsfattare, gärna politiker också i olika fall, och vi hoppas vi ser att vi har ett antal med i bland deltagarna idag faktiskt. Men vi har medverkande förstås. Det är Daniel Johansson som har författat rapporten. Vi har Jesper Thorsson, Marit Woody och Linda Portnoff med. Jag kommer presentera er alla mycket närmare när ni kommer in i programmet längre fram. Men först så kan jag bara säga att den här rapportserien då, som är nummer 2 nu, har föregåtts av en rapport om dataspelsundret, och vi fortsätter att komma med mode- och techbranscherna likaså. Och det här handlar ju om att vi vill lyfta olika branscher där vi ser att vi kan beskriva dem som svenska underbranscher. Där det är branscher som uppmärksammas internationellt och som kan också ha haft väldigt god tillväxt över tid. Och då har vi hittat de här 4 branscherna som vi nu vill titta närmare på. Och vi är mycket glada att vi idag kan lansera musikundret, för det var en klockren bransch naturligtvis att lyfta, eftersom det är ingen som kan ha missat svensk musiks internationella framgångar genom tiderna. Och särskilt då ska vi få följa från egentligen CD-eran via streamingen fram till dagens utmaningar och diskutera kommande utveckling. Och naturligtvis det gäller både på småföretagsnivå som bland större aktörer. Och du som deltar får gärna också delta aktivt i chatten som vi har och ställa frågor. Vi kommer fånga upp några av dessa under webbinariets gång, men också kan vi ta upp dem i den kommande podden som vi kommer spela in i efterhand. Så att, hejda dig inte om du ser att det är kort om tid, utan ställ frågorna så ser vi till att fånga upp dem på ett eller annat sätt. Ja, och med det sagt så ska jag lämna över ordet till dagens huvudperson som är Daniel Johansson, forskare om just musikbranschfrågor vid Ekonomihögskolan vid Linnéuniversitetet. Och du är också med i flera forskningsprojekt just kopplat till musikindustrin och skriver också för musikindustrin.se. Varsågod och välkommen Daniel att presentera rapporten. Då är du mutad där Daniel. Ja, det var väl tur det, för jag låter inte så bra faktiskt. Nu ska vi se så att ni ser presentationen ordentligt. Jag är sjuk, helt enkelt, som många andra i den här tiden. Så det kan hända att jag tappar rösten. Jag ska försöka att dricka lite vatten och göra det här. Men tack så mycket Pernilla. Först och främst så tycker jag att det är ett jättebra initiativ från Entreprenörskapsforum att genomföra de här små rapporterna. Musikbranschen har ju, precis som du säger, varit framstående under ganska många år. Vi kommer komma in på lite grann varför, men kanske framförallt den situation vi befinner oss nu, när det som vi har kallat musikundret faktiskt är utmanat, inte bara av coronapandemin utan av en utveckling som sker internationellt, som jag tror är av stort intresse, inte bara för musikbranschen utan för bilden av Sverige internationellt. Kort om mig, Pernilla, du får bryta om det inte går att höra vad jag säger. Jag har... Vad sa du, Pernilla? Nej, kör på du, det här går bra. Ja, det låter bra det. Min bakgrund är sådan att jag började ju som musiker en gång i tiden. Så jag har gått den där jobbiga banan att spela inför
publik på 100 personer, varav allihopa pratar utom en person längst bak som skrattar åt en. Men under en period så var jag med och drev Hultsfredsfestivalen. Under 00-talet fick jag möjligheten att ge mig in på forskarbanan. Titta just på hur den digitala distributionen påverkar musikbranschen. Och idag kan man säga att halva min tid är knuten till Linnéuniversitetet och ett par andra lärosäten. Och halva tiden så jobbar jag inom musikbranschen som analytiker. Jag skriver mycket nyheter för branschen på något som heter musikindustrin.se. Och sen under de senaste åren så har jag varit med och drivit forskningsprojektet FuturePulse, som är ett ganska stort forskningsprojekt där jag företräder Soundtrack & Brand, som tidigare hette Spotify Business då. Nog om mig, utan in i innehållet. Vi ska se bara så jag får rätt. Det svenska musikundret, en introduktion av begreppet som sådant, introducerades i slutet av 1990-talet. Och då innebar det främst de artister och utövare som hade slagit igenom i utlandet. Förutom de som står där, vet ni, The Cardigans, min favorit Yngwie Malmsteen och en hel del andra som på något sätt hade satt Sverige på kartan internationellt. Dagens musikunder, det är snarare ett potpurri av techbolag, producenter, apptillverkare och musikbolag i kombination med ny generation musikskapare och artister. Det kommer vi tillbaka till där, för att jag tror många fortfarande har det där gamla musikundret i bakhuvudet. Men det vi ser som har växt fram de senaste, skulle jag vilja säga, 6-7 åren, det är någonting annat. Och därför är det viktigt att prata framtid sen när vi ska tänka hur kan vi boosta det som händer just nu. Vi ska inte glömma det gamla musikundret, det är viktigt, men vi har ett nytt musikunder. Den svenska musikbranschen är i mycket hög grad uppbyggd av små och mellanstora företag. 76% av de 11 000 i branschen är verksamma i formen som fåmans- eller enmansföretag, mikroföretag. Tittar vi på intäkterna så har vi haft en stadig ökning sedan år 2009, de siffrorna som Musik Sverige tar fram. Viktigt att notera här är att vi brukar dela in branschen, gör både forskare och branschen själv, i tre delar som har relativt olika förutsättningar och agerar under olika villkor. Livebranschen är det som omsätter mest i Sverige. 53% av den totala omsättningen är genomsnittet från 2009 till och med 2019. Vi har inspelat, som ju då är Spotify, skivbolag och så vidare, producenter. Och vi har rättighetsdelen som främst kanske består då utav STIM, SAMI, IFBI, men också, ska vi säga, förlagen och alla de som är helt beroende av upphovsrätten. Och det kan man säga då att live är ju inte lika beroende av upphovsrätten kanske då som inspelat och rättigheter. Även om det naturligtvis är väldigt, väldigt viktigt att i hela den byggnaden runt omkring upphovsrätten fungerar i livebranschen. Men det är snarare kanske avtalsrätten som är den viktigaste för livebranschen. Om vi tittar på siffrorna från Musiksverige när det gäller export-import. Nej, inte export-import. Export inhemskt. Jag skulle ju just poängtera det att det handlar inte om export-import, utan det handlar om export. Och det handlar om den inhemska omsättningen i Sverige då, så ser vi att det är egentligen den här, vad det nu är för färg, en orange, beige färg. Det är det som vi traditionellt då kanske har kallat för exporten. Som ni ser så är den i jämförelse med den inhemska mindre då. Vi pratar om 5 olika roller eller funktioner. Och det här är någonting som jag tycker är jätteviktigt att förstå, att ofta så blandar man ihop de olika rollerna under epitetet artist. Och det går inte. Om man ska förstå det musikindustriella systemet så behöver man verkligen förstå de olika rollerna och vilka olika rättigheter de olika företagen och aktörerna har. Musikskaparen, det är den som skapar själva verket, det andliga barnet brukar vi kalla det för. Låtskrivaren, kompositören. Den behöver inte fixeras i tid, utan den kan finnas bara i mitt huvud, om jag ska vara så krass. Utövaren, det är den som framför det musikverk som har skapats. Så att jag som utövare kan ta någon annans låt och framföra den, och jag blir artisten, men det är inte jag som är musikskapare.
där nu kommer det in sen på åtgärder i samband med coronapandemin och så där, så kan det vara bra att ta med sig den skillnaden. Musikförlagen jobbar med musikskaparna. Skivbolagen, som idag vill kalla sig för musikbolag eller masterägare, jobbar med utövaren. Och sen har vi då kanske en producent som leder inspelning och produktion. En do-it-yourself-person representerar ju alla de här rollerna och har då rätt till intäkter från samtliga intäktsströmmar, vilket kan bli lite besvärligt för en del som att veta exakt vilka pengar som kommer vart ifrån. Om du fokuserar på exportintäkterna, så var de 2,7 miljarder år 2019, utgjordes av 53% upphovsrättsliga intäkter, 25% konsertintäkter, 22% användning av inspelad svensk musik i utlandet. Och då kan det vara lite intressant att gå tillbaka till den här grafen och titta på förhållandet i Sverige när vi pratar om de här tre delarna, inspelat, rättigheter och live. Det är ju live såklart då är dominerande, men när vi tittar på musikexporten så är det de upphovsrättsliga intäkterna som är lejonparten. Vilket också kan vara värt att ta med sig när vi ska prata om framtida åtgärder. Okej, vad är då musikundret? Ja, alltså rent intäktsmässigt är det ju inte speciellt mycket. 2,7 miljarder, ungefär 0,11% av de totala exportintäkterna till Sverige år 2019. Tittar vi på exportslaget personliga tjänster och kultur, så stod musik för 14,3%. Så hur kommer det sig att Sverige trots det då framhålls som ett framgångsland inom musiken? Ja, jag listar tre saker här, men framförallt tror jag att vi har producenter, låtskrivare och artister som har fungerat som ambassadörer. Ni vet namnen på dem allihopa. Jag går inte igenom de här, de är listade, många av dem i rapporten. Men sen är det naturligtvis Spotify som, och efterföljande techbolag som har skapat den här nya generationen av musikundret. Så de upphovsrättsliga exportintäkterna är ju bara en liten del egentligen. De är superviktiga på det sättet att jämförelsevis med andra länder, med våra grannländer och så vidare, så håller vi oss långt framme. Men det är just den här kombinationen mellan musik och tech som har skapat den här boosten som vi har sett under de senaste åren. Okay. En annan viktig sak är att våra branschorganisationer har fått en stor internationell betydelse på grund av att Sverige så att säga framhålls som ett gott exempel. Jonas Sjöström som startade Impala en gång i tiden, STIM har fått väldigt mycket i samma majsprojektet. Så Sverige har blivit en, ska vi kalla det för, en nischad expertnation, förutom exportnation, när det handlar om det nya sättet att skapa och konsumera musik. Det är inte bara Spotify. Det är en liten karta över nya företag som är ute där och förvandlar och utvecklar musikbranschen. Det är små företag på en global marknad. Ganska snabbt kommer vi ner på nivåer på 50 anställda. Epidemic Sound, jag tog inte med Spotify i den här tabellen, för de är naturligtvis det absolut största företaget, 1500 anställda i Sverige. Det här är alltså innan coronapandemin, alla de här siffrorna, 5000 globalt. Sen kommer Epidemic Sound, STIM, Universal, Live Nation, Soundtrack, Sony och så vidare. Men ni ser vad snabbt vi kommer ner på väldigt få anställda. De 20 största organisationerna, företagen inklusive Spotify, är det som kan kallas musikbranschens kärna i Sverige. Har tillsammans cirka 2600 anställda. Men vi har 11 000 som är knutna till rätt SNI-koder så att säga. Så 76% är det i form av mikroföretag verksamma. Det musikindustriella ekosystemet utgörs i hög grad av en stor mängd nischade konsulter. Och det är en trend vi har sett under de senaste 10-15 åren, att många har gått från, skulle vi säga att 00-talet startade egentligen den utvecklingen. Man har gått från att vara anställd till att starta eget. Så vi har en mylla av många olika små företag som levererar specifika tjänster. Allt ifrån ljud- och ljusteknik till att pitcha låtar till spellister eller jobba med YouTube-kanaler eller Facebook-kampanjer eller vad det nu är för någonting. Och jag har tagit med Sara Larssons album So Good som ett exempel där, för att visa på hur många som är involverade. Bara musiken involverade över 60 personer, alltså bara själva musikskapandet. Lägger vi på det då marknadsföring, synkronisering, distribution, plugga radio, alla de här olika delarna som ingår
att få ut musiken, boka Sara till konserter och så vidare. Så det är flera hundra personer bara för ett enda album. Det här är ju då sorgebarnet utan tvekan. Och vi kommer väl att komma tillbaka till det. Vi kan nämna det att jag har kompletterat här siffrorna från 2009 med samma metodologi för tidigare. Och vi kan se att finanskrisen hade påverkan. Men coronapandemin är naturligtvis där en prognos då för år 2020. Om vi tittar på den inspelade musikens ekonomi så kan vi se olika skiften som har skett genom historien. Kassettbandet kom in där kring mitten på 70-talet och var den första piratvågen. CD-skivan ökade intäkterna fantastiskt. Vi hade en jobbig situation i Sverige som påverkade. Och sen kom Napster och DC++ och Kazaa och allihopa. Och det var en svart pist utför fram till dess att Spotify kom. Det som är intressant är att notera det är att vi fortfarande inte är tillbaka på samma nivå som vi var 2001. Så även om Sverige framhålls som ett framgångsland har vi fortfarande alltså inte kommit tillbaka trots Spotify och trots den här bilden av Sverige som musikunder. Så vi behöver fortfarande ungefär 40% i tillväxt för att vara tillbaka på de nivåerna. Och om vi tittar på den tidigare grafen här när det gäller finanskrisen som var 2008 till 2010 då, så ser vi att det tog ganska många år innan livebranschen, ni kommer ihåg att vi pratade om festivaldöden och så vidare kring år 2010 där, när man återhämtade sig. Och det är någonting att ta med sig tycker jag, att under kriser tar det ofta lång tid för den här sortens branscher och verksamheter att återhämta sig. Och det, ibland kan jag tänka att det finns en liten inställning så här att ja, men det är ju bara musik, det är bara kultur. Om spelställen, jag sitter ju strax utanför Göteborg, det här i Göteborg dör, eller spelställen i Stockholm dör ut, eller bokningsorganisationer dör ut, så kommer det bara nya. Men det är ju en fruktansvärd waste av kompetens när vi vill komma tillbaka. För vi kommer att få leva med det här under många år. Dels därför att musikbranschen bygger på en väldig fördröjning av upphovsrättsliga intäkter. Så effekterna av pandemin, även om konserter och festivaler kommer igång i sommar, kommer effekten av pandemin komma först 2022, hösten, kanske till och med tidigt 2023. Eftersom det finns en fördröjning i insamling, bearbetning, hantering och utbetalning. Jag håller verkligen på att tappa rösten här nu. Men här är de bakgrundsfaktorer som och kunna identifiera dels genom forskningen och dels genom den här ganska omfattande dialogen jag haft med branschens aktörer. Stark musik- och kulturskola, studiecirklar, musikföreningar. Den levande scenen oerhört viktig för att skapa det professionella artistskapet som krävs för att kunna fungera på en global internationell marknad. Ökt teknisk kompetens. Sen har vi den nya generationen av IT-entreprenörer som har tagit Sverige från att vara piraternas näste för bara 11-12 år sedan till att idag betraktas som ett nytt musikunder. Kanske vi ska kalla det ett musiktech-under. En vilja att fungera som mentorer. Förståelse för USA och Storbritannien. Och många småföretag och entreprenörer. Men musikundret är utmanat. Naturligtvis den pågående pandemin som jag beskrev. Vi har en situation där storföretag köper in sig ganska kraftigt i olika aktörer i musikbranschen. Man kan skönja en viss centralisering både när det gäller uppköp och där gäller också då den digitala distributionen. Någonting som kan behöva utredas lite grann mer, att vi ser en trend att independent distributörer, om man jämför med dataspelsbranschen till exempel, så har vi också haft en utveckling där distributionsformen har förändrats. Och i musikbranschen så slogs ju allt undan under 00-talet och så skapade man nya distributionsfunktioner, de nya digitala plattformarna. Och vi har haft 40-50 olika digitala distributörer, så artister och skivbolag och musikskapare har kunnat välja och vraka. Men vi ser en tendens till en centralisering inom den här digitala distributionen. Och vi är väl inte helt säkra på vad det kan innebära, men det är någonting som behöver utredas.
Upphovsrättsdirektivet, det nya, otroligt viktigt, hantera value gap och safe harbor. Och det som ofta har ju varit artikel 17 och 19 som har diskuterats, men det kanske framförallt är det som handlar om de små aktörerna som är viktigt i det här direktivet. Alltså det vill säga möjligheten att få omförhandla och rättvisa villkor för musikskapare och utövare. Streamingekonomins uppbyggnad, där känner ni med stor sannolikhet till att det är en otroligt het potatis just nu. Framförallt under de senaste veckorna och månaderna när Spotify och många olika aktörer har börjat visa visst stöd för en förändring i hela fördelningsmodellen från streamingen. SoundCloud blev den första plattformen att för bara någon par veckor sedan gå över till en fan-based royalty-modell som man kallade för, eller då en user-centric modell. Musikexporten är inget självspelande piano. Jag uttrycker i rapporten som att Sverige har lyckats skapa musik under trots ett bristande stöd. Sagt, de norska och finska exportorganisationerna har 10 gånger så mycket mer stöd. Och jag menar att på grund av pandemin, på grund av att vi har nya exportländer kring musik, Korea, Sydkorea, Japan, Kina kommer ju naturligtvis otroligt starkt. Så är det nu det här stödet behöver sättas in, inte in när vi märker att oj, nu börjar exportintäkterna gå ned drastiskt. Vi måste stävja bäcken nu när vi har en situation där i stort sett halva musikbranschen är nedstängd, för att kunna behålla den positionen vi har. Och det här föder in också i Spotify och i techbolagen. Det är en enhet. Som Per Sundin, mångårig vd för Universal, sa, utan Spotify ingen Avicii. Utan Avicii ingen Spotify. Det här hänger ihop. Och det är en av de enskilt enklaste sakerna jag säger som vi ska göra, för att det krävs att man är ute på alla konferenser, att man kan marknadsföra, bygga nätverk i olika länder, träffa andra streamingplattformar och sådär. Och idag så finansieras ju det av artisterna och låtskrivarna egentligen. Naturligtvis, det finns ett visst stöd. Inte så att det inte finns stöd, men jämförelsevis då så är det en kostnad för utövarna när branschen själv finansierar det. Friköp musik också som ett... Okej, det är näst sista sliden, och det är 14 stycken policyförslag och åtgärder som jag har fått in i den här dialogen som vi faktiskt har pågått i nästan ett år, eller på att säga. Det är väl de här 5 som är gemensamma för allihopa. Sen är det lite olika inriktningar, det får ni se i rapporten vilka de andra är då, men etablera långsiktiga stödfunktioner till små företag och enskilda utövare, främst i samband med kriser, inklusive mer anpassade skatteregler på kulturområdet. Här finns det en diskussion som gäller just all de här 76% som är kanske enskilda firmer eller små fåmansbolag. Driver en ljus- eller ljudtekniker, en firma, och helt plötsligt skulle tappa 3 festivaler en sommar. Så har inte en sån person möjligheten att uppbära någon A-kassa, eftersom firman kanske fortfarande är aktiv. Det finns en diskrepans, upplever jag det som, mellan mångas bild av musikbranschen, där man har de stora företagen, Spotify och så vidare, som att det är det som är musikbranschen. Men ska vi titta personellt så är det ju faktiskt de här 76% som är små aktörer, som ofta är konsulter, som är myllan som ligger som grund till musikundret. En effektiv implementering av det nya upphovsrättsdirektivet, och med effektiv menas här att inte beslutsfattare tar udden av det genom att gå en väg där det egentligen inte blir någon förändring. Vi kommer nog tillbaka till det. Utöka satsning på exportstöd har jag pratat om. Lagstiftning och regler som hanterar friköpt musik. Ökad transparens i streamingsektorn är jättepositivt med Spotifys nya Loud and Clear-projekt. Och så måste vi göra någonting runt omkring fördelningsmodellen från streaming. Det går inte att komma ifrån att nu börjar nog alla känna att även om vi inte tweakar det fullständigt, så åtminstone
börja skruva lite grann på parametrarna, eftersom vi har en stor mängd artister i mellanskiktet. Jag ska inte nämna några namn, men framförallt artister då som är i Sverige, sjunger på svenska, som ni allihopa känner till, som inte kan försörja sig på sin musik. Det kunde de göra tidigare, därför att man kunde sälja 10 eller 15 eller 20 000 CD-skivor med ganska god marginal. Man kommer inte upp i de volymerna om man är en stor artist på svenska i Sverige på en marknad med 10 miljoner människor. Och det finns då modeller som skulle kunna hantera det så att det blir, jag ska inte säga mer likt som det var tidigare, men åtminstone mer rättvist jämfört med vad det är nu. Okej, jag avslutar där. Jag känner mig som en medicinboll i huvudet. Jag hoppas att det har varit någorlunda stringent och lämnar över ordet till Pernilla. Tack så mycket, Daniel. Ja, men det var jättebra det här. Du får gärna sluta dela. Exakt, perfekt. Så kan jag bara ställa någon följdfråga till dig, Daniel, om du hinner ta ett glas vatten där. Jajamän. Ja, för det var nämligen så att vi har fått in några frågor. Det är bland annat det här med, alltså just nu när jag tittar på omsättningen för branschen och kostnadsbilden, lyfter någon i chatten här, för utgivning borde vara lägre nu. Stämmer. Ja, och har det liksom inverkan då att det blir liksom bättre marginaler? Ja, det är jättebra. Ja, det är en jättebra kommentar och det finns också med i rapporten. Självklart är det så att med den digitala distributionen så slipper producenterna trycka skivor i Bulgarien och Rumänien och Tyskland och transportera dem, och därför så är risken inte lika stor. Det som dock skulle kunna sägas väga upp mot det är ju naturligtvis det enorma bruset vi har idag, att det är så otroligt mycket musik som släpps. Det laddas upp 60 000 nya låtar varje dag till Spotify. Så då hänger med på att det liksom, och vi har en katalog på 250-300 miljoner låtar totalt som har getts ut, och successivt håller de på att laddas upp hela tiden. Och att komma igenom det här bruset, det har ju visat sig vara den stora kostnaden i den nya streamingverkligheten. Så helt rätt, den produktionen av själva produkten som sådan är inte lika stor risk, men att få ut det hela och marknadsföra, det är ju den stora kostnaden idag. Mm. Ja, stort tack där då. Då tänkte jag att vi ska bjuda in våra kommentatorer här för att få synpunkter på rapporten. Och vi börjar här helt enkelt med att koppla till exporten. Bjuder in Jesper Thorsson som är vd för Export Music Sweden och har en lång bakgrund inom musikbranschen. Bland annat har han varit verksam på Warner Music och Roadrunner Music förut. Och nu har vi hört här, 2,7 miljarder stod musikbranschen för 2019. Hur ser det ut för 2020 och framgent, och ja, dina synpunkter på Daniels presentation? Varsågod, Jesper. Tack. Kan jag börja med det? Det vet vi inte riktigt än för 2020. Och det är olika sektioner av branschen har ju påverkats olika mycket av pandemin. Kan jag ta från början, Jesper Thorsson som sagt har en bakgrund på den inspelade musiksidan och numera vd för Export Music Sweden, som ägs av Sami, IFPI och STIM, alltså organisationerna för de som ger ut musiken, de som framför musiken och de som skapar musik och text. Och jag koncentrerar mig såklart i den här branschen, i den här rapporten på den delen av branschen där jag och vår organisation verkar. Och jag kommer fram till, jag tycker det är en jättebra rapport. Jag håller med om i princip allting man kommer fram till. Men det jag fastnar för då är ju såklart att man kommer fram till samma analys som vi gör. Att en utökad satsning från det offentliga till musikexporten tillsammans med såklart att näringslivet går in ännu mer. Det gör de ju redan. Är superviktigt efter pandemin. När det här tar slut. För att det nämns ju här också att vi har lägst stöd i Norden statligt. Vi har en hel del statligt stöd genom Export Music Sweden, men det är en enorm diskrepans mot till exempel Norge och Finland, men även andra jämförbara länder som Storbritannien och Frankrike ute i Europa. Vi har oftast jumboplats under. Det märks inom det nordiska samarbetet. Vi jobbar ganska mycket tillsammans med export inom Nomex, där jag själv sitter i styrelsen.
Och även om vi har lyckats göra om i år handelsdelegationer och så till virtuella, ganska framgångsrikt måste jag säga, digitalt, vi tar med oss mycket av de erfarenheterna in i framtiden efter covid, så kommer det vara oerhört viktigt att vi, hur ska jag uttrycka mig, tar företag, kreatörer, låtskrivare i armen princip, och med oss ut till de här nya marknaderna, det vi precis påbörjade innan pandemin. För jag tror att det kommer vara rätt svårt för många. Här måste vi kanske mer likt Norden gå in med ett annat resestöd till den spjutspetsen vi tar med oss ut i världen, som är starkare än tidigare. För jag tror att det kommer vara svårt för många företag efter det här, kommer förmodligen vara 2 år som har gått bort. För det råder något av ett first movers advantage ut i världen i givetvis de länderna som Daniel nämnde i Sydostasien, eller i Asien, Sydkorea, Japan och så, där vi har jobbat länge. Men kanske framförallt Sydamerika nu, tack vare streaming. Till och med Afrika söder om Sahara, Indien. Och som sagt, där är det många nationer och exportkontor som vill in. Och vi vill gärna vara med där samtidigt. Ett bra exempel är Mexiko, som där vi på Export Music Sweden har jobbat ett bra tag nu, som var en riktig piratnation på upphovsrättssidan, som tack vare streaming nu är en av de absolut viktigaste marknaderna för svenska artister. Om man tittar på Sara Larsson, nämnde Daniel, ligger ju ofta liksom trea, Mexico City, eller femma, som där låtar spelas och konsumeras mest. Så det är väl det jag kommer fram till i den här rapporten. Och sen bara en kommentar på kostnader som de nämnde tidigare. Det är klart att det har gått ner tack vare att man slipper risk för överlager och producerar massa plast. Men största kostnaden i musikbranschen har alltid varit marknadsföring. Och det är svårare än någonsin att nå igenom bruset. Så det håller jag med Daniel om. Mm. Vi har också fått en fråga här från chatten som rör musikindustrins omsättning. Och om det kan vara så att intäkter av olika skäl går till bolag registrerade utomlands av svenska personer i musikbranschen. Upplever det du att det kan vara så? Absolut. Det är såklart många artister som är signade till kanske särskilt utländska management ofta. Och där går ju en stor del av kakan dit, såklart. Och vi vill ju gärna se så mycket svensk musikindustri skriven i Sverige som möjligt. Just det. Och det är inte bara pengarna, utan det blir ju också ett kunskapstapp om det ligger utanför Sverige. Vi vill ju att det ska ligga i Sverige. Det är oerhört viktigt att det ploppar upp nya bolag och musikskapare som håller sig hemma. Mm. Tack för det. Vi går direkt vidare till Marit Woody som är operativ chef för Musikförläggarna och har en lång erfarenhet just i kommunikation och PR-marknadsföring. Varsågod Marit. Tack. Ja, och jag ska väl, nu är det flera som har begått bekännelser, så jag ska väl säga att jag också var utövande musiker och låtskrivare när jag var ung. Men det var sjukt länge sedan. Så även musikbranschen har jag varit länge i och det ligger mig hemskt varmt om hjärtat. Först och främst, jag tycker att det var en fantastisk rapport. Och jag hoppas verkligen att alla läser den, och framförallt åtgärdspunkterna är ju jätteviktiga att ta till sig. Något som jag tänkte på redan innan jag läste rapporten och fick lite frågor, det var just det som har blivit så otroligt märkbart i och med pandemin. Och det är att det finns en ganska låg förståelse för vår bransch. Och kanske egentligen framförallt för den delen av branschen som inte är Spotify och de nya distributörerna och techbolagen i branschen, utan för de som arbetar runt tillblivelsen av musik och skapandet. Såväl de artister och låtskrivare och kompositörer som de bolag som jobbar med dem. Och något som också kommer fram i Daniels rapport är ju att till exempelvis då musikförlagen som jag jobbar för eller representerar i detta forum, de kontrakterar ju och arbetar med låtskrivare. Och deras intäkter, som sagt, under året och framförallt i början av pandemin, de har ju sett ut som tidigare. Det ser ju ut att vara high life. Men däremot så vet de ju att de kommer att få ett rejält tapp långt senare. Och de stödåtgärder som då fanns att tillgå eller även fortfarande är ju liksom tidsbegränsade.
Och de kan ändå inte känna sig trygga säkert med att när de väl drabbas så har de stödåtgärder som de kan behöva. Så det var ju en väldigt uppenbar del av det som kom fram för oss, det första som hände. Men sen så handlar det ju också om alla andra delar i branschen, och det finns ju också med i rapporten, som att A-kassan inte alls är gjord för frilansande musiker eller enskilda firmor som, där man liksom, man behöver ju kunna ta jobben när de kommer. Och det är ofta en back-to-back-bransch, alltså att det kan gå snabbt. Men man kan tro att ja, nu är jag lite arbetslös och så fick jag in ett gig. Och så där. Och den förståelsen behöver ju också finnas, för man vill ju inte antingen då vara hänvisad till att inte jobba just nu för att kunna uppbära A-kassa, fast jag har jobb om jag vill. Men man kan behöva det där stödet däremellan. Så det är så många delar som den här oförståelsen både hos det offentliga men även i näringslivet inte riktigt finns. Och då kan det ju handla till exempel om företagslån. Och att kunna värdera den här typen av bolag, både små och stora, på rätt sätt. Och de värden som de faktiskt besitter ändå. Och man kan ju behöva ta ett lån för att kunna investera eller utveckla. Och det kan vara allt ifrån att investera i nya musikskapare eller något helt annat. Och det tror jag är någonting som är otroligt viktigt att vi nu, för att vi inte ska tappa det här svenska musikundret, så behöver vi ha den här förståelsen bredare i både som sagt hos politiker och i näringslivet. Mm. Ja, stort tack Marit. Jag tycker att vi, för att få alla kommentatorer på plats här, skickar över ordet direkt till Linda Portnoff som är vd just för Tangi Market som omnämns som ett av musiktechbolagen i rapporten. Du är också sakkunnig i regeringens utredning om återstart för kulturen och har varit vd för Musiksverige tidigare och disputerat på Handelshögskolan. Ja, varsågod Linda, dina kommentarer på rapporten. Tack. Alltså, till de här över 200 deltagarna vill jag säga, läs den här rapporten, det är en ren fröjd. Jag hade inte kunnat skriva det bättre, hint hint, Daniel. En forskare som också har båda fötterna i verkligheten, en jättevälskriven rapport. Så att jag tänkte lyfta fram några saker som jag reflekterar över. Sverige gör alltså svagast exportsatsningar i Norden. Vi satsar till och med mindre pengar än Island och vi har världens bästa musik. Det vill jag liksom säga med emfas till de som känner sig träffade, som lyssnar. Vi har ju lärt oss att de allra flesta aktörerna är små och de har små resurser. Och en konsekvens av det som kanske inte kommer fram jättemycket i rapporten, det är att det gör ju att då går det inte att alltid ta de långsiktigt bästa besluten som kräver lite större investeringar, vilket också kan ge då större avkastning. Så med skarvlösningar och genvägar så blir resultaten därefter. Jag ställer mig alltså frågan, var hade vi kunnat vara idag om vi hade sett större satsningar från näringspolitiskt håll? Och hur hade musikutbudet sett ut om vi hade haft en starkare kulturpolitik? Hade vi haft en annan musikalisk kvalitet, större mångfald, större bredd i utbudet? Och hade det kunnat inbringa större intäkter? Hade det gett fler möjligheter att leva på sin musik? Sverige halkar efter och tappar relativ position gentemot andra länder som satsar mer. Jag är rädd för att det kommer bli jättesvårt för svenska aktörer att konkurrera på en global marknad. Sen vill jag också säga att musik är ju en långsiktigt stabil och värdefull tillgång och därför behöver den långsiktig finansiering. Det vi skördar frukterna av nu, det är ju det som investerades för många år sedan och det här lyfte Daniel fram jättebra. Som ett exempel, pandemin har på ett år utraderat 7 miljarder kronor. Det är lika mycket pengar som det tog ett decennium för den svenska musikbranschen att bygga upp. Och sen när man sätter det här i ett lite större perspektiv så har jag roat mig med att ta fram lite siffror från Världsbanken
den immateriella ekonomin, den omsätter 400 miljarder dollar. Och den här kurvan pekar stadigt uppåt sedan 60-talet. Så musik är verkligen en hörnsten i vår kultur. Och betalningsviljan är stor. Två exempel på det. Förra veckan så lanserade vi Tangy Market som är en finansieringslösning för musikrättighetsägare i form av en app där vem som helst kan investera i musik. Ni kan tänka som ett Nordnet eller Avanza, fast istället för att man köper aktier i företag så investerar man i rättighetsägares framtida intäkter. 5 timmar efter vår release så var 80% sålt, alltså alla aktier om vi jämför med det. Låten Shoreline, den sålde slut på 1 minut och har ökat sitt värde nu på andrahandsmarknaden med 350%. Och den andra aspekten av det här med betalningsviljan, det är ju att, och det har vi också fått frågor på i chatten. Det är viktigt att förstå att det som vi mäter i statistiken och som refereras till rapporten och som kan se lite ut med 2,7 miljarder i export, det här är en liten kärna av intäkter i en snäv definition av musikbranschen. Lejonparten av musikekonomin finns inte med här. Här saknas liksom tech-startups, instrument, utbildning, agenter, stylister, videomakare, ja, som Daniel också lyfte fram, alla varumärkesvärden. Musik spelar ju roll för varumärket Sverige. Så jag håller helt med om det här resonemanget, att vi behöver ett utvidgat sätt att förstå både värde och de potentiella värdeförluster som vi faktiskt pratar om i spåren av pandemin. Och det handlar ju om emotionella, sociala, kulturella, inte bara ekonomiska värden. Så, mina reflektioner kort sammanfattat. Mm. Stort tack Linda. Jag ger ordet tillbaka till Daniel som får ge synpunkter och kommentarer på vad han har hört nu från er. Ja, tack så mycket för kommentarerna, de positiva kommentarerna. Det är ju så, liksom den svenska forskningen när det gäller just entreprenörskap i musikbranschen är ju faktiskt begränsad. Och Linda är ju en av dem som faktiskt har disputerat på en studie av ett band där de verkligen undersökte villkoren från ett sånt perspektiv. Det är väl någonting, branschen själv tar ju fram väldigt mycket siffror. Man analyserar väldigt mycket utvecklingen över tid. Vi har under 00-talet hade vi ett nätverk och konferens som heter Rock och samhälle, som var en form av, försökte vara en brygga mellan forskningen och musikbranschen. Under 10-talet har vi haft något som heter Mirac, som också är ett nätverk och en branschkonferens. Men jag skulle nästan vilja säga att ni är ju tre i panelen här, ni är ju tre personer som faktiskt är väldigt måna om att följa vad som händer inom forskningen, inom akademin, resultat och sådär. Jag tror vi skulle behöva bygga upp i Sverige ytterligare någon form av funktionalitet i det här mötet mellan akademin, både den akademiska forskningen och uppdragsforskning och musikbranschens aktörer. Jag vet inte vad ni andra säger om det, men Mirac är bra, men det tenderar ofta att bli... Det är lätt att det blir forskning för forskare och inte forskning för de som verkligen behöver det. Och då tänker jag framförallt kanske just på just user-centric. Jag tänker på de små entreprenörerna. Att det finns ett kunskapsklapp där som vi behöver överbrygga i Sverige. Och jag hoppas precis som ni att den här rapporten kan vara ett enkelt verktyg för politiker och beslutsfattare att förstå branschen. Jag sa det till Pernilla innan här, att det här är egentligen en 7,5 på universitetet. Det är svårt att begränsa sig till 17 minuters presentation. Men jag tror att det finns saker som vi med ganska enkla medel, tror jag, kan göra för att bibehålla Sveriges position på världsmarknaden. För som jag ser det, om man tittar på utvecklingen då, så är Sveriges position utmanat. Vi får också komma ihåg att de låtskrivare som har varit fixfigurer under en bra tid och som har skapat sina låtrecept som har fungerat bra behöver inte nödvändigtvis fungera i all framtid. Jag uttryckte i rapporten som att ibland så blir det betraktat som ett självspelande piano. Men det är inget självspelande piano, utan det behöver
tas om hand. Det behöver spelas på för att vi ska kunna fortsätta. Det var några tankar bara. Ja. Du kommer fråga i chatten just om var branschen är om 20 år och liksom hur man får intäkterna och just kopplat till du nämnde user-centric och sådana saker som kanske inte alla känner till så väl. Skulle du vilja redogöra det lite närmare för det? Hur streaming-ekonomin är uppbyggd? Om Elon Musk får som han vill så kommer vi alla sitta på Mars om 20 år och spela harpa. Nej, ursäkta. Men vi pratar just den ekonomin. Så vi har en modell som egentligen härstammar från iTunes-modellen. 30 sekunder, spelas en låt upp 29 sekunder blir ingen tick. Spelas den upp över 30 sekunder blir det en tick. Vilket man skulle kunna säga är lite diskriminerande mot vissa genrer som har väldigt långa musikstycken. Prorata-modellen som den kallas bygger på att man slår ihop all användning i ett land och slår det mot intäkterna, vilket ger då per strömvärden som man sedan använder sig av. Så även om jag inte har lyssnat på The Weeknd en enda gång under år 2020 så kommer en ganska stor del av min prenumerationspeng att gå till dem runt omkring The Weeknd. Och så ser varje land... Jag funderar bara på om det blir någon förändring om det jobbas för... justering där. Du lyfter ju fram det som ett exempel, att det borde finnas en mer rättvis användarbaserad modell, men hur kommer vi dit? Ja, det är frågan. Det första steget tycker jag börjar tas nu när man faktiskt har liksom kommit fram till att det här är ett alternativ. Här har ju streamingplattformarna naturligtvis jättemycket att säga till dem, så därför är det positivt att SoundCloud har gått över till en sån här modell. Men sen fanns det en fråga i chatten här om AI. Och tittar vi 20 år in i framtiden och tar vi 20 år tillbaka så var Napster i stort sett, då var CD:n det största och Napster var i stort sett just lanserat. Den nästan exponentiella tillväxten i process och kraft och den tekniska utvecklingen kommer ju naturligtvis göra att något liknande kommer att hända under de kommande 20 åren. Och där är naturligtvis artificiell intelligens och också augmented reality och nya interface runt omkring musiken jätteviktiga. Och jag kan spåna om det, men jag vet inte. Det är nästan 5 år går bra, men 20 år det är lång tid. Och vad säger ni? Marit viftar här. Har du någon 5 års syn, framsyn? Men jag vill ju framförallt lyfta, det var ju rent slarvigt av mig när jag hade ordet tidigare, att, liksom, att inte ens ta upp DSM-direktivet, alltså det moderniserade upphovsrättsdirektivet. Det är ju helt avgörande egentligen, hur det implementeras både här i Sverige och i resten av Europa för hur intäkterna ska fördelas, men också liksom möjligheterna att förhandla och så vidare med. Så att det blir upphovsrätten som är i fokus och inte techjättar om man nu ska använda ett slarvigt uttryck. Och det handlar ju både om de som, för det är också en poäng, att det ska ju inte bara träffa de som existerar nu utan det som kommer i framtiden. Nu ser det ut som det gör idag. Spotify är jättestort och YouTube är jättestort och TikTok är jättestort. Det kanske ser ut på ett helt annat sätt i framtiden. Något som jag inte ens kan komma på. Något helt annat sorts system. Och det behöver ju liksom skrivas in där. Värnandet om upphovsrätten behöver finnas med i den lagtexten. Och det är helt avgörande för att vi höll jag på att säga. Men framförallt musikskaparna och branschen ska kunna överleva. Mm. Ja, tack. Jesper har vinkat. Ja, framtiden kort på 5 år. Även allt nytt som händer som vi inte kan ha koll på så kommer ju streaming fortsätta ett bra tag till i alla fall. Och Daniel skriver där att vi har 40% tillväxt kvar för att komma upp till CD-guldåren. Och lättaste sättet att göra det tror jag är, vi är bara 10 miljoner i Sverige. Vi gjorde en rapport som inte var lika omfattande som det här. Det lät göra i höstas med David Sapphire och Will Page åt oss på Expert Music Creed, lite vad man ska titta på, vad man kan göra framöver. Då kommer man fram till att Sverige är faktiskt en av världens 3 enda nettoexportörer av musik. Och genom att titta på Spotify och Steam-siffror, så vi tar in mer pengar än vi betalar ut.
Och där det går bra idag, streaming, det är ju väldigt folkrika platser. Mexiko, Indien, vi har Afrika kanske framöver. Om man tittar på vad som har hänt i Mexiko så är det, vad skulle du kalla, low hanging fruit som vill öka intäkterna, för det är där streamingen sker. Och kan vi behålla den här positionen som en av de tre nettoexportörerna musik, som jag är lite orolig att vi tappar om vi inte eldar på lite nu. De andra är för övrigt Storbritannien och USA. Då är det ju, har vi kvar den och vi får många fler lyssnare, prenumeranter om man ska kalla det, så är det ju fantastiskt. Och inte glömma det, att setupen finns ju egentligen, vi måste bara vara där. Mm. Tack. Jag lämnar över ordet till Linda och lyssnar in med dig om du har 5 års framsyn och synpunkter på upphovsrättsdirektivet. Ja, alltså om vi tittar på prediktionerna från Goldman Sachs, stora investmentbanken i USA, så tror ju de att musikbranschens globala omsättning kommer att ha fördubblats 2030. Och jag tror också det, men den viktiga frågan att ställa sig är ju, okej, kakan kommer växa mycket, men hur kommer den att fördelas? Så tillbaka till, liksom, det är en extremt hög maktkoncentration i musikbranschen. Så majoriteten av alla intäkter går till ett fåtal stora företag och superstars. Och vi vet ju som sagt att det tar jättelång tid. Jag minns så väl själv, jag pluggade på Handelshögskolan i Göteborg. Och då sprang liksom den här filuren Håkan runt på gatorna där och sjöng falskt, och alla tyckte att det var liksom en falsk sjungande fågel. Och idag säljer han nu 3 Ullevi på raken, 3 Globen på raken. Alltså vi måste få de här falsksjungarna att bli kvar i branschen, att inte ge upp. Nu visar undersökningen att 1 av 3 musiker är på väg att lämna yrket, för att det fanns inga buffert där. Det är så akut liksom. Man behöver skola om sig. Så vi behöver faktiskt titta på, när majoriteten av alla är små och medelsmå, stora eller medelsmå rättare sagt, så måste vi ha liksom ge dem bättre förutsättningar. För nu när det är liksom pandemi, de här stora jättarna, de är ju ute och dammsuger nu och skapar sig ännu starkare position. Så det är väl liksom lite uppdrag Sverige på att också se till att se över den maktstrukturen, tycker jag. Mm. Ja, jag noterade förresten att vi hade en ny enhörning förra veckan, Epidemic Sound. Och då är det en värdering över $1 miljard. Och de sysslar ju då med royalty-fri musik. Och vi har också fått en fråga i chatten här. Hur kommer det påverka branschen, utvecklingen, det här med royalty-fri musik, och vad behöver göras, anser ni? Är det någon som vinkar? Jag kan säga någon kort kommentar om det. Det är ju en balansgång naturligtvis. Jag menar, ser man det utifrån filmskapares perspektiv och även public service och YouTubers, så är ju tjänster liknande Epidemic Sound fantastiska. Det kommer ju utifrån en entreprenör, ett entreprenöriellt perspektiv för de som skapar rörlig bild. Å andra sidan så har vi då den upphovsrättsliga traditionen, som man skulle kunna säga att den nya modellen handlar om snabba intäkter, om man får uttrycka mig så, att jag som musikskapare kan få pengar snabbt. Medan den traditionella modellen handlar om ett långsiktigt skydd för en tillgång som även mina barn och barnbarn, mina efterlevande, kommer att kunna ta del av. Vilket inte är någon liten del om vi tittar. Och det är ju en ganska stor politisk fråga i synen på upphovsrätt som sådan. Vad är det som... jag tror att det här är två parallella system som vi kommer att få leva med. Det viktigaste tror jag är att det här alternativet, Epidemic Sound, om vi tar det som exempel med 30-35 000 låtar, att det inte urholkar det upphovsrättliga systemet, utan att de här två på något sätt kan agera bredvid varandra. Jag vet inte hur det ska kunna gå till fullt ut, men jag tror det är viktigt att det samtidigt som vi har den här starka upphovsrätten som Marit pratar om, också finns utrymmen för entreprenörskap runt omkring musik. Ungefär någonting så. Jag tror inte alla i panelen håller med mig, men det är min åsikt. Och vi kan ju kolla med resterande delar av panelen, för nu har vi 5 minuter kvar. Jag tänker mig att
att ni har en minuts kommentar som slutkommentar och liksom där ni lyfter fram liksom, hur kan vi lyfta varumärket Sverige med, inom musiken framgent. Och då får ni lyfta det viktigaste och sen också kommentera in till Daniel. Ska vi börja med Marit? Gud, så svårt. Men vi har ju redan ett superstarkt varumärke. Varumärket Sverige som svenska musikskapare framför allt. Alltså just nu handlar det ju väldigt mycket just om låtskrivarna. Och där tycker jag att det är väldigt viktigt att låta det vara så. Fortsätta på det sättet. Starka, svinbra låtar som kommer från Sverige inom alla genrer egentligen. Jättebra. Jesper? Jag håller med. Sista åren har ju varit låtskrivarna. Och bara ta med sig att svenska musikundret är mycket mer nu än Yngwie Malmsteen och Roxette och Ace of Base. Och det vi hör när vi är ute i världen med företag och låtskrivare är hur lätt svenskar har att samarbeta med andra. Vi är kända för det i världen. Man kommer i tid, det är ingen tjafs. Det är något vi ska vara stolta över, tycker jag. Det finns en work ethic här vi ska fortsätta med och elda på. Mm. Tackar. Vad säger Linda? Jag tycker också att vi ska, jag tjatar på dem om det här med mångfalden igen. Och alltså nummer ett, kvalitet kostar, så att det är klart vi ska satsa mer. Och det kommer också ge tillbaka i form av så många värden. Så att jag tycker staten ska satsa mer. Och sen så är det ju jämställdhetsproblematiken. Till exempel 2 av 10 anslutna på STIM är kvinnor, och vi ser inte lika, alltså medan det är liksom 50-50 av barnen som går i kulturskolan och det är 50-50 av oss som lyssnar på musik, så det är ju något vajsing här i några gatekeepers av manligt kön som gör att det missgynnar möjligheterna för kvinnor att också skörda framgångar inom musikbranschen. Så ja, jag lägger den som sista kommentar. Bra, för det var också någonting som har lyfts i chatten och som Daniel också har skrivit om. Så jag kopplar gärna tillbaka till dig, Daniel, för slutord. Ja. Och då får du gärna nämna någonting mer om det här med jämställdhetsfrågan. Ja, och det som är alarmerande om man tittar på den här intäktstrappan då för låtskrivare och musikskapare, det är att ju högre upp man kommer så tjänar kvinnor helt enkelt mindre. Som det tyvärr är på många områden i samhället. Och vi har i Sverige bara 8 stycken kvinnliga musikskapare som då tjänar över 1 miljon kronor genom STIM, utbetalning, upphovsrättsliga utbetalningar 2000. Tittar då den här undersökningen som Musiksverige jobbar med 2018-2019. Och jag ville verkligen lyfta fram det i rapporten, även om inte alla organisationer lyfter fram det i intervjuer och sådär. Så de som gjorde det så kraftfullt därför att MeToo var en sån positiv kraft. Det hände någonting ganska snabbt. Och sen försvann det lite grann. Alltså det hände förändringar och en del personer som inte skulle vara där de ska vara, skulle vara, de har försvunnit och sådär. Men jag tror vi behöver lyfta den frågan, precis som Linda säger, återigen. Och då kanske inte titta på det som var grunden kanske för MeToo, som handlar mycket om vad vi kallar för sexuella trakasserier och den, faktiskt systemfel. För något som Linda säger, någonting är vajsing där det bara är 8 stycken, så 13% som är uppe på de nivåerna. När vi vet vilka fantastiska kvinnliga låtskrivare och musikskapare vi har i Sverige. Så jag håller helt med det. Och så kan jag säga något avslutningsvis då, så hoppas jag att ni forskare och akademiker som tittar på det här, att ni får lite blodad tand att hitta områden att titta på när det gäller på musikbranschen. För att jag tror att det här är en kombination av policymaking, ny lagstiftning, DSM-direktivet, förståelse för de små aktörernas verklighet och det här mötet mellan forskningen och musikbranschens aktörer. Jag tror det skulle kunna bli en trevlig nystart efter pandemin. För att kunskapen är ju central för att förstå vad man ska kunna göra för att stötta.
Så någonting sådant, och jag tackar så jättemycket för att ni har lyssnat. Toppen, Daniel, och jättebra att du kunde genomföra detta på så bra sätt idag trots din hälsa. Sådär, va? Ja. Men, och du sammanfattade ju också mycket bra, så att jag kan bara säga att håll utkik på de här frågorna som Daniel har nämnt, upphovsrättsdirektivet, stödfunktioner till små bolag inom sektorn, exportstöd, streamingsekonomins utveckling och även royalty-fri musiks dito. Med det sagt så får ni hålla utkik för nästa seminarium i serien som ska handla om mode, men det återkommer vi till. Ladda ner rapporten på webben och läs den, länk finns i chatten här. Och stort tack till er alla medverkande och deltagare för dagens webbinarium. Tack så mycket, vi ses senare. Hej då!